Nu ska det handla om den psykiatriska vården. SVT Nyheter Stockholm har tillsammans med Uppdrag granskning i 3 år följt den svårt sjuka Sanne. Hon är 29 år och lider av ångest, anorexi, drogmissbruk. Hennes familj kämpar för att rädda hennes liv. Det här är ett reportage där det blir väldigt tydligt hur alla hänvisar till varandra och att psykiatrin inte fungerar för några av de allra sjukaste. I den här inspelningen från 2016 är Sanne, som ligger i sängen, 26 år gammal. Hennes mamma och lilla syster försöker få henne att ta emot hjälp. En okänd man har hittat Sanne på stan. Han tycker synd om henne. Jag vet inte om jag vågar lämna den här tjejen. Hon kommer bryta också. Hon har ju rejpat henne och till skämden är riktigt ordentligt. Sanne är svårt anorektisk och har posttraumatiskt stresssyndrom efter tidigare övergrepp. Hon har inte fått någon vård eller behandling för något av det, förstår ni? Det är bara... Vi stoppar in den här och så får hon piller och sen så ska hon leva i sin mardröm. Hon har också drogmissbruk. Och nu har Sanne drivit runt på stan bland missbrukande män i ungefär en vecka. Så blev det efter att en psykiatrisk vårdavdelning i Stockholm skrivit ut Sanne för att hon missbrukat narkotikaklassade tabletter inne på avdelningen. Sanne tvångsomhändertas från lägenheten och körs med polis fram och tillbaka till olika vårdinrättningar. Det blir 14 resor med polis till olika ställen på 12 dagar, bekräftar journalerna som vi läst. Det här nu som händer, att hon flyttas hit och dit och det går inte att få svar från någon. Det här som kallas vård, när ingen har hand om det och alla hänvisar till varann. Alltså det känns så jävligt så det går. Jag har inte ord för det. Man kan tycka att det låter mycket att vara på så många ställen, men man kan också ställa sig frågan, vad hade hänt om personen inte hade fått vård? Då kanske personen... Fast det är inte så jag ställer frågan. Nej, men jag säger... Jag förstår. Men alternativet hade kunnat vara att personen inte hade fått vård alls. Och då hade utfallet kunnat vara mycket sämre. Efter den akuta vårdkarusellen låste Sanne in på ett LVM-hem under lagen om vård av missbrukare i 6 månader. Men sen fortsatte hennes liv med psykoser och självmordsförsök. Nästan 3 år senare träffar vi Sanne igen, när hon bara dagar tidigare släppts ut i Stockholm. Hon har fått plats på ett lågtröskelboende. Det är ett boende där det hänt att människor dött av överdoser på sina rum. Samma dag som Sanne kom hit tog hon återfall. Och det är Sannes mamma som tillsammans med lilla systern åker ut för att försöka plocka ihop bitarna av sin dotter. Det är kanske ingen så stor grej, men jag orkar inte. Psykiatrin anser att Sanne, innan hon kan få vård hos dem, först måste bli av med sitt missbruk av tabletter och amfetamin. Ett ansvar för socialtjänsten. Men socialtjänsten saknar den form av missbruksvård som kan hantera någon med så svår anorexi och ångest. Så ser det ut för många av de här. Man kallar dem för mångbesökare. De söker mycket vård. Marcus Hailey, expert på beroendesjukdomar, är kritisk till hur människor som Sanne bollas runt. I dagens system har psykiatrin inget helhetsansvar. Och det har inte heller socialtjänsten. De har inget uppdrag att erbjuda behandling för anorexi, för det är ju en medicinsk åkomma. Det är nog sjukvården ansvaret för.
Men där har man ju sagt att vi kan inte ta emot henne på grund av missbruket. Nej, just det. Så då, och det missbruket är ju socialtjänstens ansvar. Så om alla följer reglerna så blir det så att Svarte Petter-spelet blir alldeles perfekt. För då behöver ingen ta sig an henne. När jag tar droger, då finns inte ätstörning. Det är lite dumt. Det försvinner då? Ja, det blir bra. Man blir ofta smalare, men man får inte konstiga att... Det är ingen ångest och sådär. Det är grymt, det är dyrt. Vi slösar bort människoliv och vi slösar bort pengar. Så att alltså, om man ska vara lite cynisk, vilket... man lätt blir i den här branschen med åren. Så jag har börjat säga att även om du inte bryr dig om de här människorna som medmänniskor, så kanske du kan bry dig om att vi kan använda de här kronorna bättre. Och här är studion nu Sannes mamma, Eva Dotsi, som vi såg i inslaget. Välkommen hit. Tack. Dessutom Ingmarie Wieselgren, samordnare när det gäller psykisk hälsa på Sveriges kommuner och landsting. Välkommen du också. Tack. Ja, Eva... när man ser det här inslaget så blir man ju oerhört berörd. Man får vara med om hur ni har det. Vad är det som gör att det är viktigt för dig att berätta hur det är för Sanne? Därför jag tror inte folk förstår hur illa det är för den här kategorin av sjuka. Jag tror faktiskt att de flesta människor som inte har kommit i kontakt med psykiatrin, missbruksvården, tror att det funkar någorlunda. Och det gör ju inte det. Det funkar inte alls. I min erfarenhet så är detta en gigantisk skandal. Hur har det varit de senaste åren för Sanne? Ett helvete. Rakt av. Och det har bara blivit sämre och sämre? Ja, sen den här dagen i januari 2016 som vi såg här på filmen, så har ju ingenting blivit bättre. Hon tvångsomhändertogs enligt LVM första gången. Därför att visserligen har hon inte tagit droger där, eller det vet vi inte heller förresten, för att det förekommer rätt mycket droger på LVM-hemmen. Så har hon, det är ju ingen vård som försiggår där. Så att efter 6 månader kostsam förvaring så kommer hon ut och ingenting har hänt. Alltså ingen förändring i hennes psyke, eller hon har inte fått någon hjälp att hantera den ångest som ligger i botten på alltsammans. Det har bara blivit värre för Sanne under de senaste åren. Och man ser det här så undrar man ju. Ja. Hur kan det vara så här? Det är inte bara så för henne, utan 16 000 svenskar har den här dubbla problematiken. Ja, man önskar ju verkligen att det inte vore sant det här. Tyvärr är det ju det då. Och det är precis det som du har identifierat i det här, att lagstiftningen stämmer inte ihop. Och det blir ett glapp emellan för de personer som har flera sjukdomar på samma gång. Och det här är ju en gammal lagstiftning, och vi har liksom lärt oss allt mer nu att man faktiskt ska behandla alla tillstånd på samma gång. Men lagstiftningen är liksom gjord så att man ska behandla en sak i taget. Och... men det där är ju svårt att förstå. Vi har en gammal lagstiftning, ja. Ni har känt till det här länge och ändå är det så här. Ja. Under flera år så har man diskuterat det här i olika omgångar, och det är aktuellt nu igen. På SKL där jag jobbar då, så har man diskussioner på gång. Är det dags att ändå återigen försöka se över de här lagstiftningen? Och det är på gång en handlingsplan där man tänker att ja, man skulle vilja se över ansvarsfördelningen. Man vill också fundera över om kommuner och landsting med befintlig lag kan också göra mer än vad man gör. Men SKL har ju till exempel sagt nej till en huvudman. Behövs det en huvudman eller vad behövs? Ja, det är just som man nu vill se över och fundera på. Är det så? Kan det bli bättre det? Anledningen till att man inte har sagt ja till på en gång förut var ju att man var rädd för att om man förde över allting till sjukvården så skulle man tappa bort de här sociala bitarna som boende, sysselsättning, att inte socialtjänsten då skulle ta tillräckligt med ansvar för det. Men det är ju det man måste liksom säkra upp, att vi fortsätter att ge alla insatser. För det vi vet idag det är att man ska ha behandling som är kanske både läkemedel, psykologisk behandling, socialt stöd, traumabehandling, samtidigt som man behöver ha en trygg tillvaro, kunna ha ett boende där man vet att man får stanna länge. Det vet man, men så är det inte. Vad tänker du när du hör det här? Ja, det låter bra. Nog behöver det ändras. Lagen behöver ändras, det är helt klart. För att människor går under här i massor. Och det här handlar ju om min dotter. Det är en älskad dotter.
dotter som jag ser rasa ut för och inte få någon hjälp, som bollas som en trasa hit och dit. Det är fullständigt oacceptabelt. Det är helt outhärdligt. Och vad hon har fått höra här på SIS-hemmen, alltså under LVM-vård, till exempel att hon kan inte få medicin för sin ADHD exempelvis, eftersom hon har missbrukat amfetamin. Så då fick hon veta att hon måste klara sig ute i eget boende i 3 månader innan hon kan få den medicin hon behöver. Alltså det, och därför att på det här stället finns ju inga läkare, finns ingen, knappt någon sjukvårdspersonal, dyker upp en läkare någon gång då och då. Det finns alltså inte ens somatisk vård kan hon få. Men jag håller med dig, och utifrån, alltså som läkare så ser jag att med aktuell kunskap, den säger att vi ska behandla de här tillstånden samtidigt. Man ska ta ett helhetsgrepp. Det är det som finns liksom vetenskapligt stöd för. Och vi behöver se över och försöka ändra det här på något sätt. Och det, jag tror att man inte ska vara rädd för de förändringar som det kan innebära, utan försöka att istället från början tänka ut hur skulle det här behöva se ut. Och vi kanske måste kunna göra olika. Det är skillnad om man har ett problem än om man har många på samma gång. Men du säger att kunskapen finns. Ja. Du säger att det pågår utredningar. Och ändå så går bara tiden. Det är ju som vi säger här. Människor håller ju på att dö. Människor dör. Mm. Varför händer ingenting? Vad är det som är så svårt? Ja, det undrar jag också många gånger. Men du jobbar ju med Sveriges kommuner och landsting. Ja. Ni är ju ansvariga. Ja. Jag tror att om det här hade varit ett annans tillstånd, ett kroppsligt tillstånd, så hade vi inte gjort så här. Det är fortfarande någonting som gör att vi har liksom en moralisk syn på att man själv väljer. Ja. Och det gör man inte. Båda de här sakerna, både psykisk sjukdom och beroendesjukdomar, är sjukdomar, precis som hjärntumörer, vad som helst. Det går inte att liksom säga att det där har man valt. Nej, just det. Så varför ska de människor som lider av de här sjukdomarna, kanske en eller flera, vårdas på ett ställe där det inte finns någon vård? Det är ju sjukdomar det handlar om. Och jag kan bara instämma med dig. Och det här behöver vi behöver ändra på. Men jag tror att vi behöver ändra på liksom hela synsättet i samhället. Det är därför de här frågorna inte blir tillräckligt viktiga. Jo, men det tar ju tid att ändra på synsätt i samhället. Det tar ju för lång tid. Här handlar det om lagstiftning och det handlar om vad man beslutar. När tror du att vi ser en förändring? Jag tror att det är någonting på gång nu. Men jag har ju hållit på med de här frågorna också 10 år- och det brukar ändå vara så att förr eller senare så välter det över. Och det tänker jag, jag tror att det är mycket tack vare dig som din dotter lever idag. Och att det här är jättestarkt att du tar det här, för det här behövs, det här behöver lyftas. Och att du tar det här och vågar göra det. Ja, det är inte roligt för någon av oss, framförallt inte för henne naturligtvis. Så att jag skulle inte göra det om jag kände att det var helt nödvändigt. Mm. Jag ska berätta för tittarna att just nu så tvångsvårdas Sanne för sitt missbruk. Vad drömmer du om när du tänker på hennes framtid? Hur hoppas du att det ska bli? Ja, jag hoppas att hon ska få ett liv som är värt att leva, för det är det inte nu. Och att hon ska få, för hon är väldigt begåvad också och faktiskt väldigt kreativ. Och hon älskar djur och har väldigt bra hand med både hästar och hundar. Och min önskedröm är att hon skulle kunna få göra det någonstans där hon känner sig trygg med människor som ser henne och som hon känner sig trygg med. Mm. Tack så mycket, Eva Dotsi, för att du kom till Aktuellt ikväll. Tack också, Ingmarie Wieselgren.